Visste du att det inte går att överklaga beslut som fattas om att avsluta en behandling för ett sjukt barn? Jag heter Lotte Agelid. Jag arbetar på advokat Rolf Åbjörnsson AB. Och jag ska berätta väldigt kort om det svåraste ärende som jag har hanterat. Jag är ombud för Måns, Max och Daniel. Det är tre pojkar som har den obotliga sjukdomen Duchennes muskeldystrofi. Den enda behandling som finns för de här pojkarna är ett läkemedel som heter Translarna. Det är jättedyrt och ingen vill betala för det. I flera år har de här pojkarna fått den här medicinen och den har bromsat deras sjukdom. Deras läkare vill att de ska fortsätta få Translarna. Men deras regioner har bestämt att behandlingen ska avbrytas. När Måns, Max och Daniels familjer anlitade mig och jag fick sätta mig in i hur det svenska systemet fungerar, så konfronterades jag snabbt med något som gjorde mig väldigt upprörd. Alla beslut som fattas att bevilja eller neka eller avbryta behandling för en patient går inte att överklaga. De är beslut som fattas antingen individuellt eller generellt av till exempel regionerna som är ansvariga för sjukvården. Men de är inte som alla andra förvaltningsrättsliga beslut. För de här besluten kan du inte gå till domstol och överklaga. Visst, det finns patientnämnder, det finns Inspektionen för vård och omsorg, det finns Diskrimineringsombudsmannen och Barnombudsmannen. Ingen av dessa instanser kan ändra ett beslut som är fattat att avsluta en livsviktig behandling för ett barn. Det enda de instanserna kan göra är att titta på fallet, de kan utreda, de kan komma med framtida rekommendationer. Det finns många grundläggande lagar och principer som jag tycker att man har bortsett ifrån när man har fattat det här beslutet i regionerna. 1 januari i år så blev barnkonventionen lag i Sverige. Artikel 2 i barnkonventionen handlar om alla barns lika värde och att ingen får diskrimineras. I det här fallet så har vi en medfödd sjukdom som bara drabbar ett fåtal pojkar. De pojkar som fortfarande kan gå, de får Translarna. Och det betalas genom förmånsbeslut. Så fort pojkarna inte längre kan gå. Och det är något som drabbar 100% av de här pojkarna vid en viss ålder. Så fort de inte längre kan gå, då ska medicinen tas bort. Sjukdomen ska inte längre bromsas. Utan sjukdomens tragiska förlopp börjar gå fortare och fortare. Stämmer det här med barnkonventionen? Artikel 3 i barnkonventionen anges att i alla åtgärder som rör barn ska det i första hand beaktas vad som är barnets bästa. Och hänsyn ska tas till barnets egen åsikt. I de här fallen så är det ingen som har frågat barnen hur de känner. Det finns ingen som har frågat barnens läkare vad som kommer hända med de här barnen om man tar bort bromsmedicinen. Det finns ingen som har tagit hänsyn till barnens bästa. Man har diskriminerat barnen och man har inte följt barnkonventionen. Men det finns ingenstans som barnens föräldrar, barnen själva, kan gå för att klaga på det här beslutet och få tillbaka medicinen. I andra fall där beslut fattas som angår barn så låter man barnen få på statens bekostnad ett eget juridiskt ombud som ska ta tillvara barnets rätt. Men i de här fallen så anses det inte ens pågå en process. Så barnen behöver inget ombud. Och föräldrarna får inget ombud. Ingen får någon hjälp. Ingen får några råd. Och ingen kan göra någonting åt de här besluten. Sverige är dåligt rustat att hantera
den här typen av särläkemedel för sällsynta sjukdomar. Sverige har inte ett system för hur samhället ska fördela de mycket höga kostnaderna för det mycket små antal patienter, fåtal antal patienter som det här drabbar varje år. Sverige behöver ett sådant system. Därför att utan det så kommer man inte att vilja forska på de här sjukdomarna. Man kommer inte vilja ta fram nya och bättre läkemedel. Och längst ner på den onda spiralen så finns svårt sjuka pojkar som inte får sin medicin. Thank you.